Hej fan. Vem är du? Mariska Dragic från Malmö. Hur länge har du hållit på med det här? 5 år. 5 år? Ja. Hur började det? Jag förlorade ett vad. Okej. Okay. Den som klarade av att äta typ, jag tror det var 10 jättestora brownies på 5 minuter. Typ den som förlorade då fick då klä sig i kvinnokläder och ja, ni ser resultatet. Du vann i alla fall. Ja. Det är såklart. Men okej, okay. Och då du fastnade för den här grejen eller vad? Ja, jag tyckte det var alltså det var man iklassar en annan personlighet, alltså en helt annan roll. Det är som teater liksom. Ja, absolut. Ja. Ser du det? Varsågod, tack. Kör igång. Kolla på den pausen. Kör bara! Nej, jag har inte röstat. Jag är positiv till 1000. Okay. Det går inte. Det går inte. Du måste ju lära dig gå i klackat. Det är ju det högklackade sko. Det är det första om du ska stå på scen, eller hur? Det får jag alltid höra, liksom. Ja, jag förstår det.